Hallå allihopa som lyssnar. Idag blir det ingen bild, ingen video, utan det kommer bara vara ljud. Och det beror på att min datorskärm har gått sönder. Så om ni hade tänkt att titta på den här videon så behöver ni inte göra det, utan ni kan fokusera på att bara lyssna. Köra bil och diska samtidigt istället för att titta på oss. Jag sitter med Lena Andersson på länk. Vi ska prata om två saker. Vi ska prata lite om, eller en del om Netflix-serien, och så ska vi prata om DN Debatt-artikeln som publicerades här om dagarna, skriven av bland annat Gunnar Wall, Mattias Kressmark, Jörgen Gillöf och Anders Olsson. Hej Lena! Hejsan, hejsan! Jag tänkte, och vi börjar med Netflix-serien. Den har du sett? Ja, jag såg dem faktiskt direkt när serien kom. Den lades ut fredag den 5 november. Så jag satte mig direkt och såg första tre delarna, första kvällen, och sen såg jag färdigt den dagen efter på lördagen där. Jag såg mycket fram emot den, det gjorde jag. Jag tyckte det skulle bli kul att se hur de hade löst de olika berättartekniska problemen. Var den som du hade förväntat dig? Eller var... Nej, den var nog lite bättre än jag hade förväntat mig rent hur den var gjord. Och, att den var så noga med återgivandet av den här tiden. Och platsen, och den var omsorgsfull och ganska noggrann på vissa punkter faktiskt, rent dramatiska punkter kan man säga, alltså dramaturgiska. På så sätt så var den, tyckte jag, den var, vad ska vi säga, underhållande kanske, så tråkigt ord, men den var trevlig att titta på, alltså den var angenäm att se. Och spännande för den som har levt sig in i det här skeendet så otroligt många gånger genom åren som då jag har gjort. Alltså man har tänkt sig det här, som hur det här gick till, hur det såg ut den här kvällen på den här gatan. Att då se detta spelas upp blir ju, i en film blir ju nästan märkligt. Och sen tyckte jag det var roligt att det var många bra skådespelare med. De hade verkligen satsat på det och... Ja, det var ganska snyggt gjort. Och sen hade de tur att det var vinter i vintras också när de spelade in den. Vinter i Stockholm med snö. Just det. Verkligen. Man fick känslan av en vinter på 80-talet. Ja, och de hade ju verkligen byggt upp hela Tunnelgatan som det såg ut 1986. Verkligen, verkligen. Med byggbaracker och med... Det var väl lite för mycket kanske snö på mordplatsen. Men det var ju sådana där detaljer som inte spelar någon roll. Och även utanför bion och sådär. Det var nästan kusligt att se alla polisbilarna och uniformerna. Var du där dagen efter mordet, alltså 1986 februari? Alltså? Nej, jag var inte det faktiskt. Jag tänkte om du kunde jämföra, du vet, så här, hur likt det var. Men då hade du, då var det här det närmaste du kunde komma mordet. Ja, och jag minns ju väldigt väl 86 hur saker och ting såg ut. Inte minst, och kläder och sånt. Inte minst när jag såg det här då. Så det var ju väldigt skickligt återgivet. Så blir man alltid chockerad över hur mycket folk röker när man ser gamla. Jag skulle precis säga det. Fråga det liksom. Var det så rökigt överallt? Jag tror att det förstärks på film. Jag tycker kanske det där är ett felgrepp man gör. Att man röker för mycket för att visa på film. För att visa att man rökte då. Ja. För att det blir som allting på film blir förstärkt. Det som svordomar blir också 10 gånger starkare på filmen i verkligheten. Ja, just att, det. Man upplevde kanske inte, tror jag, att det var så rökigt som det var i den här filmen. Men nog röktes det inomhus och mycket, mycket mer än idag. Än det röks idag. Så att visst, när kläderna var ju också bra återgivna och sådär. Och frisyrer och sånt. Ja, just det. Mikael Persbrandt som Hans Holmér ser ut som... En karikatyr av Halsumér och även Stig Engström. Ja, men just de kanske inte var. Men jag tänkte på de andra statisterna. Ja, just det. Andra. Ja, vi kan återkomma till de där fysikerna. Nej, men jag fattar. Jag förstår. Men okej, okay, de hade återgett tidsandan väldigt välgjort. Men hur hade de återgett alltså sanningen och verkligheten? Ja, exakt. Om vi då kommer till den då, så tror ju inte jag att det här stämmer då med Stig Engström. Så att... Jag tyckte att jag var med om det här intressanta fenomenet som kallas för realismens seger i berättandet. Det är när man har en förutsättning med det man vill berätta, men som, in,
men som är fel, så att det går inte att gestalta den tro, det går inte att gestalta den eftersom verkligheten är som den är. Även när man ska göra en gestaltning så har man vissa saker som bara helt enkelt är som en naturlagar. Så att man på något sätt bakom ryggen på författaren eller filmmakaren så kommer på något sätt sanningen fram, även om de har för avsikt att visa honom som mördare här. Så tyckte ju jag att istället var en film, en serie om en person som blir oskyldigt anklagad för att ha mördat statsministern. Jag tyckte så att säga att det var det den gestaltade. Och hans vånda över det och annat. Jag tyckte inte att den gestaltade en statsministermördare, utan just både psykologiskt och på andra sätt gestaltade den snarare oavsiktligt då. En person som blir misstänkliggjord, felaktigt anklagad. Intressant. Och mår dåligt av det. Ja, så tyckte jag det var. Jag har läst böcker också ibland som på något sätt driver en tes, men visar genom hur den berättar om en person som kanske... Ja, låt säga att man skriver om en person som borde bli statsminister, och så tycker författaren, och så visar hela gestaltningen av personen att den här personen kan inte vara statsminister, det går inte, för den är inte lämplig. Då blir det realismens seger, för läsaren ser att det här går ju inte ihop. Så upplevde jag detta. Just det, jag förstår hur du menar. Jag tänker att de kallar det ju för fiktion, och så använder de riktiga namnen. Du som är författare och sådär. Just det. Hur ska man... Är det vanligt att man gör så? Man kallar det för fiktionell fiktion. Eller vad säger man? Fiktionell fiktion. Och så heter liksom Stengstru som hon heter på riktigt. Och så vidare. Nej, det är anmärkningsvärt. Att man använder riktiga namn och ändå kallar det fiktion. Jag tycker väl att första steget för att göra saker till fiktion är att byta namnen. Det är på något sätt en grundformel. Då är man också lite friare. Då har man sagt att det här är en fantasi eller en fiktivt berättande. Även om man sen håller sig nära det tittarna råkar veta i verklighet. För så fort man har riktiga namn så blir man förvirrad över hur man ska kunna förstå det som fiktion. Det uppstår en stor förvirring hos tittaren. Om hur man ska, är allt sant, är inget sant, är någonting sant, vad är sant, vad har hänt och inte har hänt och sådär. Så det blir en massa frågor som uppstår. Här hade det kanske dock blivit konstigt möjligen att ha riktiga eller ha fiktiva namn, fast egentligen inte. De hade nog bara fått få hålla på lite längre och jobba med den. Det är lite något av en genväg att använda riktiga namn. Ja. Stengström kan jag förstå, och Hans Holmér och Ingvar Carlsson, alltså personer som redan är offentliga personer. Men det skulle inte vara så konstigt om Stengströms exfru hette något annat. Det skulle inte förvirra så mycket, för det är ingen som visste vad hon hette ändå innan. Nej, det skulle inte förvirra alls, men däremot skulle det fortfarande vara Stengströms fru. Så där har man ju ändå problem med fiktionen och med det etiska. Det där är ett olösligt dilemma nästan, hur man ska förhålla sig. Men jag tycker att personligen att man ska försöka fiktionalisera mer om man vill berätta om såna här saker. Du har ju sett alla fem avsnitt, och var det någonting, och du har även läst de riktiga protokollen, vad som vittnena sa och så vidare. Lade du märke till några uppenbara, ska vi kalla det, faktafel då, som inte stämmer överens med vad vittnena själv uppgav? Ja, men det första, det mest uppenbara är ju själva mordhandlingen. Den är ju alldeles fel gestaltad. Men det kan vi återkomma till, för det är ju i alla filmer om Palmemordet. Men om vi börjar från början, rent kronologiskt, så börjar det med att han springer på fel trottoar då, på David Bagares gata. Mm. Han springer ju på den norra trottoaren på David Bagare här i filmen och halkar fram där. Jag tänkte då så här, har jag minst fel? För jag tänkte, det där måste de ha kollat upp. För jag har alltid haft för mig att han springer på den södra trottoaren, alltså den som vetter då in mot city mer. Den som är närmast trapporna och där det är nästan alltid fullparkerat med bilar. Ja, alltså faktum är att den han springer på nu i filmen är den som är närmast trapporna. Exakt, ja. Han springer alltså där vittnet Neiminen går upp i serien, medan i verkligheten så sprang han på den öppna på den sidan. Bortre. Ja, där det inte står bilar. Ja. Det är lite konstigt att
om det är mördaren som springer där så är det lite konstigt att välja den trottoaren. Men jag tänkte så här, har jag tänkt fel i alla år? För jag minns inte riktigt varifrån jag fick den där trottoarsidan. Men sen kollade jag ner minens vittnesmål och såg att hon säger ju att han springer på den sidan. Det är tydligt. Så det hade de ju valt den trottoar som kanske faller sig mest naturligt om man kommer springande från trapporna. Så det var ju en sak som var lite konstigt att de gjorde fel på, tycker jag. Ja, och det kan ju antingen vara att de var dåligt pålästa eller att det var ett snyggare filmiskt grepp. Kan ha varit lättare att filma eller någonting snyggare. Ja. Sådana saker tycker jag man får tillåta sig. Dramaturgin och dramatiken är på något sätt viktigare egentligen. Inte det, man är inte ute efter exakt precision på det sättet, utan mer en dramatisk precision. Men i alla fall var ju det ett fel då. Du sa att du tog det i kronologisk ordning. Jag vill bara innan vi fortsätter så att vi verkligen kommer kronologiskt. Alltså innan trapporna så springer han ju förbi Jepson. Ja, just det. Spola tillbaka så, lite. Ja. Så exakt med kronologin kanske jag inte kan vara här. Men jo, jag tyckte att han stod inte han alldeles för nära trappan. Ja. Han stod i verkligheten, uppger Jepson, att han stod i mitten. I korsningen. Ja. Och det är ju, ja, vad är det, 50 meter från, jag vet inte. I alla fall ja, en bra bit ifrån. I alla fall. Från trappan. Ja, jag reagerade på att han stod vid foten av trappan. Och de tittar på varandra. Och Stig Engström då, i form av gärningsman, vände sig om i första trappkrönet, om man ska säga, 2-3 meter ifrån vittnet. Medan i verkligheten så beskriver Jepson att gärningsmannen vände sig om, längst upp på trappan. Okej. Jag ville bara få in det, så kan vi, och sen kommer det där med David Bagares gata. Det är förmodligen också av filmningsmässiga skäl då, att han måste stå så att man kan ha en bra vinkel på det. Sen fyller ju inte han någon vidare funktion i den här serien. Han är, som jag minns, det är väl inte han så. Ja, kanske att Irvel pratar om honom lite grann. Men nej, alltså jag ska ta tillbaka till den kronologiskt, för så noga har jag inte noterat det här. Men det var i alla fall före själva mordhandlingen, för den väntar de ju med tills, just det. Att visa exakt hur den gick till. Vi var ju nästan några av de sista scenerna i hela serien. Det var för övrigt bra gjort, tycker jag, hur de hanterade det här med tidsskikten och att de växlade mellan olika tidsskikt. Väldigt snyggt. Just det. 86, 2008, 98 och sådär. Och gick tillbaka till mord. Flyttade sig framåt genom morddagen. Ja, det var rätt snyggt faktiskt. Och tre olika liksom, tids... Ja, precis. Flera tidslager var i alla fall. Mm. Och det är alltid svårt att hantera. Mm. Sen, vad hade vi mer? Jo, vi har Hans Holmér när han förhör Lisbeth. Så... Det är inte något fel på det sättet, utan det är en underlighet. Han ifrågasätter när hon säger vit överläpp och rak panna. Mm. Vit överläpp. Hade han rak panna? Ja. Alltså det är lite konstigt att han gör det, för att det vet vi ju ingenting om. Vi vet ju inte vad Holmér sa där. Men däremot är det ju konstigt eftersom Holmér på inget sätt motarbetade Lisbeth eller ifrågasatte henne. Så att man förstår inte vad det har för syfte att han ska ifrågasätta hennes vittnesmål. Det är liksom vår undran. Det är ju mer publiken som undrar, vad då vit överläpp? Vad är det för någonting? Och vad då rak panna? Och hur kan du ha sett honom så himla exakt och noga när du inte såg någonting först? Hur kan man ha en sån exakt beskrivning av ett ansikte? Det går ju inte egentligen riktigt. Men så den frågan verkade lite som att han hade kommit på den själv under inspelningen och tänkte att han skulle ställa den fråga som på något sätt anmälde sig. Alltså Hans Holmér upprepar ju Lisbeth Palmes uttalande. Så. Ja, men med undertonen att det är konstigt. Ja, när jag läste det själv första gången jag tänkte, vad menas? Vad betyder det? Man ja, men det exakt, men det tror jag inte att Holmér undrade. Nej. Okay. Nice. Alltså det var bara så, varför undrar han det, tänkte jag, i själva dramatiken, så tänkte jag så här, vad ska jag förstå av att han undrar det? För i dramatik så ska ju allting betyda någonting. Alltså, just det. Något, det måste gå att tolka allting. Det ska betyda någonting för hur man tolkar det hela. Ja, lade du märke till något mer? Ja, alltså den här, att han hade en vildmarksjacka på sig, tycker jag var konstigt.
Vem har de? Stig Engström nu eller? Stig Engström, ja. Han har en vildmarksjacka på sig. Och det är väl bara för att få ihop det med grandmannen då. Mm. Som ju har en vildmarksjacka och stålbågade glasögon. Och den där vildmarksjackan har väl ingen pratat om på mordplatsen överhuvudtaget. Och det är ju inte samma sak som blå täckjacka alls. Nej. Och dessutom säger ju Mårten Palme att, när, om jag inte minns fel så säger han när Christer Pettersson har haft sin konfrontation att, ja just det, han hade vita skor också. Alltså mannen i vildmarksjackan. Ja, i verkligheten sa han, ja, precis. Ja, han sa det i verkligheten, för han hade vita skor också, precis som Pettersson. Mm. Jag fattade det som att det skulle varit mannen i vildmarksjackan då utanför bion. Men ja. det här är ju rena snurren, för Christer Pettersson har ju inga stålbågade glasögon, så det stämmer ju inte. Men... Nej, och jag har rätt angående vad han säger i serien, den här scenen i slutet, att hur han beskriver grannmannen, och så hade han stålbågade runda glasögon och keps. Så säger han inte i förhören, utan det har de förfinat. Liksom. De har väl tagit, han säger någon gång att han kan ha haft keps, men han säger, ja. Han säger inte allt vid samma tillfälle, utan de... De har liksom hittat tag, lite som med väskan på motplats, eller att det inte finns någon väska på motplats. Den som skriver keps, det är ju Jeppsson, så säger att det kan vara keps. Men de får det till liksom att, och så ser vittnet Yvonne på David Bågares gata en väska men ingen keps. Men så liksom lägger de ihop. Just det. Ja. Men han säger någon gång i alla fall att den där mannen utanför Grand hade vita skor och att det skulle tyda på att det var Pettersson. Och här finns ju inga vita skor. Så att, men det, har ju inte, det är ju inte seriens problem. Det är ju mer verklighetens problem. Mm. Ja, men sen såg jag inte, till exempel, jag såg inte Fauci. Jag vet inte vad Anders Björkman höll hus när det här pågick heller under mordhandlingen. Jo, det måste vi ta upp. Det tycker jag är något märkligaste av allt. Ja, han står i prånget, va? Ja, han står i prånget före det. Exakt, före Mårten Palme. Så han står stilla. Ja, ja. Ja, det var det jag uppfattade att han gjorde. Att han stod i prånget och väntade på att mordet skulle ske ungefär. Ja, exakt. Och i verkligheten så gick han 5-6 meter bakom honom. I verkligheten går han ju där Stig Engström går i serien. Han promenerar bakom Mårten Palme tills han plötsligt ser en falla ner på marken. Och det är ju där som Stig Engström nu går då. Han går ju bakom och så går han i kapp. Precis, för att hade Anders Björkman gått där så hade inte Stig Engström fått plats. Liksom, så de byter nej. Ut. Han hade inte fått plats, nej. Så det är verkligen så, de har verkligen fått göra så till ett fiktionellt grepp liksom, för att kunna få ihop det här. Ja, men precis. Och sen vet jag inte hur de fick ihop det med promenaden från biografen till Skandia och in genom den här bakdörren. Den är ju avsevärt längre då än vad paret Palme måste gå. Och han, ja, jag vet inte hur de menar då att han går... tidigare eller vad de har tänkt. Ja, jo, så gör de. De gör så att Stenström som där får spela grannmannen, han ser Mårten och så går Stenström med vapensamlars dotter ut där och då avviker Stenström före det att Mårten Palme och makarna Palme säger ta farväl. I verkligheten så går makarna Palme i riktning mot boplatsen medan Mårten och hans flickvän går förbi den här mannen som fortfarande, alltså verkligen fortfarande står och sitter inne i släckta skyltfönstret. Och Mårten Palme säger, jag ser han aldrig gå efter Mårten Palme, och han tittar bara åt det hållet. Han står ju kvar hela tiden, ja. Exakt, ja, så i verkligheten så var det Mårten Palme. Det omöjliggörs ju då i verkligheten. Ja, så får de göra att han får gå, så Stig Engström måste gå för tidigt här. Han får gå innan Mårten Palme och Mårten säger då. Just det. Ja. Nu var det ju du som skulle, men jag passar på. Ja, nej, vi ska väl samtala om det. Men det var ju också fiffigt med den där dörren, tycker jag. Det var fiffigt med den här dörren som står öppen på Skandia, att man kunde tänka sig att Stig Engström då i fantasin hade använt den. Mm. Även om jag inte tror det då. Men här funkade det ju bra då. Ja. I den här fiktionen. Och sen kommer han till receptionen som inte alls, tror jag, korrekt återgiven. Och där reagerar på det, att han stämplar ut och utbyter ingen ögonkontakt eller har något samtal överhuvudtaget med väktaren. I verkligheten han sa någonting, va? Hej då. Ja, han säger hej, bara hej då. Hon tittar ner på papperna och bara hej då. Ingenting. Men alltså, verkligheten så uppger ju vakterna själva att de pratar en bra stund efter att han har stämplat ut. Här är det ju bara att han stämplar ut och så går han. Och sen kommer Mårten Palme där utanför. Och det gör ju alltså att de förkortar ju hans vandring från Skandia till att han möter Mårten Palme jättemycket. Alltså, han stod där och pratade i 1-2 minuter i verkligheten. Ja, och då är ju klockan 23.21, så då stämmer det ju i så fall, även om han stämplar ut 23.19. Så att jag vet inte om han står och pratar i 2 minuter med väktarna. Du menar att han hade hunnit med ändå? Ja. Nej, tvärtom.
Nej, okej. Okay. Tvärtom, han kommer ut då 23-21 precis när skotten har fallit i så fall. Ja, just det. Om inte han, så att om, det är fel i utstämningstid. Det har ju varit snack om att... Ja, det har ju varit snack om den här utstämningstid. Jag vill inte ens gå in i den där härvan med tider, för det är fullständigt hopplöst alltså. Ja. Men sen har vi ju då mordhandlingen som kommer på slutet. Och den är ju intressant att se hur man i alla dessa serier om filmer. Det har ju varit Faller fritt som en dröm. Mm. Det har varit Sista kontraktet. Även de här dokumentära sakerna som har gjorts, reportage. Själva mordhandlingen sker ju faktiskt aldrig så som det beskrivs av vittnena. Det är någonting med den som gör att man inte vill gå in i den riktigt. Alltså man vill inte iscensätta den så som den hände. För då, alltså gestaltningen ljuger liksom aldrig. Den måste vara logisk. När man ska gestalta någonting på film så måste det vara logiskt. Och går man in där och ska göra det där så måste det göras exakt. Eller också får man vara svepande och ungefärlig som det nu är. För den här mordhandlingen som gestaltas i den här filmen är ju inte möjlig. Alltså han skulle inte ens träffa om han gjorde så där. Det är väldigt, han slänger upp vapnet. Alltså det är väldigt ungefärligt allting. Och han försöker få kontakt, säga Olof, och sen så blir han avvisad under en tiondel sekund och sen river han upp vapnet. Man får inte ens se ur vilken ficka. Det är filmat så att man inte riktigt ser var han har det där vapnet. Alltså bilden är skuren högt upp vid brösthöjd. Ah, kul. Lite kul, men nu, det här får mig att tänka på det du sa i början. Serien visar hur osannolik han är undermedvetet. Och detta kan vara en sån grej att man bara, shit, hur fick vi ut? Hur fick han, var kom vapnet ifrån? Ja, men vi zoomar in på hans ansikte så händer det bara. Så precis. För då måste man vara exakt. Alltså. Då får det inte fallera med, då måste det vara möjligt och psykologiskt trovärdigt och då kan man fuska lite med det där, för att på film är allting konkret. Man måste göra det som ska göras. I en bok kan man ju skriva han drog upp vapnet. Men på film måste man dra upp vapnet. Ja, precis. En fysisk kropp måste göra det som ska göras. Just det, i böcker kan man låta fantasin bestämma själv. Just det, ja, man kan med språket liksom fixa lite så att det inte riktigt framgår hur man gör saker. Man kan ju välja vad man ska lyfta fram. Det kan man även på film. Men om man ska ändå skildra det här nu gestaltade, mordet gestaltat, så måste man ju, det måste finnas ett konkret vapen och en konkret hand som drar upp det. Och det måste vara, tittaren måste tro på det. Här blir det väldigt konstigt mord, själva mordhandlingen. Ja, jag tänker, om det är okej för att vi går vidare till nästa punkt, eller nästa ämne. Artikeln i DN Debatt med rubriken 15 uppgifter talar mot att Skandiamannen sköt Palme. Ja, just det. Det är en artikel där de här fyra personerna tar fram argument som talar för att Skandiamannen var ett vittne och mot att han var gärningsmannen. Du har läst artikeln. Ja. Vad tycker du om den? Nej, men den är ju stark, och man undrar ju verkligen varför Christer Petersson inte har gjort det här jobbet istället. Vi har, både du och jag har artikeln framför oss, va? Du har den framför dig. Ja. Är det någon som du tycker är av de här 15 punkterna som är extra bra argument? Jag tycker nog, jag såg en intervju också med Gunnar och Mattias. Gunnar Wall och Mattias Kressmark, och de sa ju just att det var den samlade verkan som var mycket stark. Har jag för mig att de sa. Ja, just det, jag ställer samma fråga till dem. Jag kan hålla med om att det är, och just att det är många och att de talar i samma riktning. Men det är klart, men om man tar femman här bara, Lisbeth Palme sprang ut i gatan, hur kan han veta det? I och för sig, ja, jag vet inte. Alltså, egentligen, det är så här, den här artikeln är mycket stark, men det intressanta blir ju, och Gunnar Wall sätter aldrig sitt namn under något som inte är rimligt och förnuftigt. Det man däremot undrar är, vem är det då som springer på åsen med en handelsväska? Ja, eller hur? För någon springer ju där. Ja, någon springer ju där med en handelsväska. Är det så mycket handelsväskor ute och springer den här kvällen alltså? Just det, det är också märkligt med serien. Ja, men även i verkligheten.
Alltså jo, verkligheten. Vem är det Nieminen ser? Det framstår ju som ganska troligt att det skulle kunna vara Engström med handelsväska, halkiga skor, vilket jag inte tror mördaren har på sig, halkiga skor till exempel. Hala skor. Och svårt att springa, alltså flåsar. I och för sig, vem flåsar inte när de kommer upp för trapporna, men ändå. Ja, jag har sprungit upp för dem. Jag också, det var mjölksyra alltså. Ja, det var svårt att fortsätta sen efter det. Så typ. Verkligen, men ändå. Visst är det, gåtorna hopar sig hur man än bär sig åt alltså. Ja, du behöver inte välja ut dem. Det är en ganska dum fråga om mig. Jag menar, för jag själv, hade du frågat mig vilket är det bästa argumentet av detta? Det har jag inte heller kunnat svara på. Så att, jag tänkte bara, men alla är ju på något sätt av samma slag. Nämligen ja. Att han kan berätta. De säger så här, ingen har sett honom på mordplatsen. Då måste ju åklagaren kunna förklara varför han kan berätta så mycket om vad som har hänt där. Och det duger ju, som de säger, inte med att han har läst i tidningen dagen efter. För att allt det där stod väl inte i tidningen dagen efter. Och det var ju ganska knapphändig information. Han berättar precis, redan 20 minuter efter mordet. Innan någon media har fått reda, innan media ens vet att det är Palme. Då berättar han för vakterna saker som stämmer i verkligheten. Ja. Vilka som var där och hjärt- och lungräddning, han säger det, det har vakterna berättat, och tydligen flera saker som man uppger under mordnatten när han kommer hem också till Ekström, så att det, och som han ringer in dagen efter, ja, och dagen efter ringer han in och berättar om Jeppsson som han beskriver precis på det stället Jeppsson själv säger att han stod och sådär, så att, det är konstigt egentligen att inte det framkommit i media. Jag tycker media har hjälpt till lite att sprida det här keps och väska. Och, alltså, att mördaren nu ser ut som Stig Engström. Vi börjar få, och den här serien gör det bara värre. Då, så att, jag tror därför är det viktigt att lyfta fram att han faktiskt har uppgett saker, flera saker som bara ett vittne som var där just då kan ha sett. Det är framgår i artikeln. Jag förstår inte varför inte poliserna och åklagaren bryr sig om det här. Det är väldigt svårt att förstå alltihopa det här. Men sen har vi ju då det mycket bestickande faktumet att ingen beskriver mördaren så att han ser ut som Engström. Ingen. Utan det är ju sammanläggningen med Åsen då, med Nieminen och Jeppsson som gör att han kommer ens i tankarna. Det tycker jag väl är ganska väsentligt. Framförallt är det ingen som beskriver en vildmarksjacka, som sagt. Den är ganska klumpig, den är speciell. Han har ju en fladdrande rock som fladdrar tunt runt låren. Ja. Mördaren. Och så har han ju en sån här stickad mössa med uppkavlad mudd eller kant. Ja, gärningsmannen enligt vittnena. Ja. Och då har ju till exempel Lars Borgnäs, han har ju teorin att det är Engström som är på Åsen. Men av något helt annat skäl. Att han redan var inne i gränden och blir rädd och sprang upp den efter skotten. Mm. Jag tycker att det är intressant, men då undrar man ju, då borde ju få flera sätt, två personer tycker man. Eller jag väntar här nu, nej just det, inte om man redan är bakom i baracken. Nej, inte om man är där bakom. Det är väldigt mörkt där inne, så att det behöver jag inte. Men det återstår då att förklara. Det kan ju råka vara någon som springer på David Bagares gata med en handledsväska och försöker stoppa ner något i den, det kan det ju vara. Men nog är det otroligt. Ja, ganska otroligt. Sen har vi, det här är lite på spåret etiska. Jag kände inte till det här som i serien att Christer Petersson anklagar hustrun för att ha ringt in ett falskt vittnesmål. Bra att ta upp det. Det där, för det där, jag får gärna förklara för mig för det där. För jag förstår inte riktigt vad grejen är. Dels är det ologiskt, för att det skulle ha gett honom alibi att han kliver in i en blå Opel. Ja. Jag förstår inte hur det ger honom alibi. Nej, precis. Jag författar ingenting. Vad skulle det ge för alibi? Han inser att exfru skulle ha ringt. Dels insinuerar han för att hjälpa Stig. Hjälpa sin man att få ett alibi. Men det går ju inte att förstå hur alibit skulle vara konstruerat. Om det nu var påhittat avsiktligt att ge honom ett alibi. Ja. Då hade man väl sagt att han var hemma och kollade på TV. Ja. Ja. Inte så här. Han var på Stureplan. Liksom det är så här, aha, det kan han väl ha varit efter mordet. Så här, ja, det kan han väl ha varit och ändå varit gärningsmannen. Nej, men alltså mördaren kan ju mycket väl ha klivit in i en blå Opel. Ja, precis. Det trodde man ju, det här med fantomilden. Hade det här vittnet sett på den platsen.
som ja, fantom, personen som föreställer att fantomen hade vittnet, ett vittnesätt där den här Open då ska plocka ut. Just det, precis, nicka backen där. Då har ju fantombildsmannen också ett alibi genom att han var där då, plötsligt. I så fall. Och det där är det här, det brister i analysen här. Det är den enda rimliga förklaringen, för att den scenen är så konstig och abrupt och ologisk och otroligt kränkande för den riktiga personen här då. Den är men om den stämmer, alltså om det var så här att det måste de ju ha, det kan de inte ha hittat på, eller jag vet inte om de har hittat på det, eller om Christer Pettersson faktiskt sa så här. Det vet jag faktiskt inte, men om det stämmer så tycker jag det tyder på, eftersom det är ett sånt konstigt uttalande, att han får alibi av en blå Opel, trots att det är tvärtom. Det gör honom snarare väldigt misstänkt. Ja, alltså man får ju känslan i serien så försöker man, det är som att detta ska vara det starka i slutet i kyrkan. Ja. Så här, bara, oj shit, hon gav honom ett alibi. Oklag. För mig är det här, ska det här verkligen vara övertygande? Är det någon som, att filmmakarna har varit övertygade om att det här kommer få tittaren att verkligen bara tro på att hon är skyldig? Men alltså jag känner bara, jag förstår inte någonting. Jag förstår inte alls vad det här ska hjälpa Engström. Nej, och om det var så här i verkligheten så tyder det på ett tunnelseende som var ofattbart, alltså i den här åklagarledet. Det hänger ju inte ihop på en enda punkt. Och det är så att det finns olika versioner av Palmemordet. Det var ju fantombilden perioden då alla skulle se ut så. Sen kom Christer Pettersson och då var alla misstänkta, var missbrukare som hängde, ja, eller alkoholister. Sådär. Ja, just det. Och nu var det en Stenström. Så det var tre olika perioder under Palmeutredningen som man har fokuserat på helt olika sorters utseende personer. Så det är som att det finns flera olika. Man har bara bytt ut glasögonen och sett det man vill se. Och det blir ännu mer uppenbart nu när man pekar ut den nya Stig Engström. Ja, men just den där scenen sticker ju väldigt ut verkligen i serien. Ja. Den är faktiskt rent häpnadsväckande. Jag rekommenderar alla att titta på den scenen som lyssnar på det här och gärna hjälp mig att förstå vad de menar. Och skriv under den här videon vad ni tror de menar med den här scenen. Så kanske de kan förklara för mig. För du verkar inte heller förstå varför det skulle vara så övertygande. Nej, och jag gick tillbaka, jag såg om det och gick tillbaka även en tredje gång då i scenen just för att höra vad är det han säger egentligen. Men jag kunde inte förstå det på något annat sätt än att han säger att någon har ringt in och sagt att han kliver in i en blå Opel där precis där mördarens flyktväg så att säga upphörde, eller där man inte längre har några. Och jag kan inte, och det skulle då betyda alibi. Det kan inte betyda alibi. Om mördaren springer där och det sker efter mordet så är det inget alibi. Och det vet man inte. Det är inte alls något som är belagt att mördarens spår upphör där nere vid Småla Gränder eller vad det nu är. Utan mördarens spår upphör ju när Yvonne Nemren ser en springande man. Och då har vi bara och detta är flera hundra meter till han ska ha sprungit ner då. Men det vet ju ingen. Så det är ju bara ett antagande att det skulle vara att mördaren sprang dit. Ja, och om det nu är mördaren som springer upp för trapporna, det vet vi inte säkert heller. Men. Så det är ren 100% spekulation att gärningsmannens spår tog slut nere vid Ja, och det intressanta är ju inte att de gör det i en tv-serie utan att Christer Pettersson framställs som att han har tänkt så och gjort så. Det är ju det intressanta. Och om det stämmer att han ringde i mars, var det väl då 2020, och antydde detta till hustrun, änkan. Jaha, jag trodde att Pettersson menade att det var exfrun som hade ringt in från två olika tillfällen och sen ringt någon jourhavande präst och berättat. Ja, men det menar han. Men jag menar, han ringer henne och säger det här. Så jag menar. Han antyder att hon ringer under veckan i Idre för att hjälpa sin man att slippa. Ja, precis. Ja, men då, okej, ursäkta. Ja, då fattar jag rätt då. Antingen var det så kryptiskt gjort att det fattas liksom ett helt led i tanken. Eller också är det alldeles fel tänkt. Det vore intressant att få veta mer om. Okej. Okay, det finns ju väldigt många saker att ta upp och vi skulle kunna fortsätta länge som helst. Men sista grej bara kanske. Vapnet framgår inte i serien hur han stjäl han det från sin vän eller ovän, den där mannen. Eller lånande. Det är faktiskt kanske det viktigaste av allt. Ja. Ja. Bra. Jo, de exakt. Hoppar bara över hur det går till.
Jag vet inte, bara... ja, jag vet inte om jag har sett ouppmärksamt, men jag nej. Tror inte. Nej, jag har sett om den här scenen också. Jag har sett om serien, hela serien också. Och det är någon gång, de går ju ner, Stenström är ju hos vapensamlaren, och så går de ner till hans man cave då, i källaren där, för att smaka på någon fin whisky. Och då visar vapensamlaren hans favoritvapen. Liksom så här, just det. Det här är det bästa, finaste i min samling. Och så. Och sen plötsligt så har Stig Engström vapnet på sig i sitt kontor hur länge som helst. Ja, hur länge som helst, ja. Som att, liksom inte, som att inte vapensamlaren skulle märka det. Och man försöker inte initiera att vapensamlaren har gett... Man vet inte om jag vapensamlaren lånat ut vapnet eller om Engström har stulit det bakom hans rygg. Nej, just det. Men det är båda är orimligt. Om man gjorde det med... Ja, det är svagheten, eller hur? För att om vapensamlaren... också. Ja, från vapensamlaren som ändå i den här serien var så elak mot Stig och mobbade honom. Så varför skulle han... För det första, varför skulle han låna ut sitt favoritvapen? Det är orimligt. Och om Stig Engström hade snott det eller lånat det utan tillåtelse, så hade väl vapensamlaren märkt det, med tanke på att det var hans favoritvapen och att han hängde där nere och drack whisky. Vad hade det uppe på väggen? Liksom? Det hänger på väggen så här, som en slags altare. Liksom. Det är klart att han skulle märkt det. Så då får inte ihop den här. Nej, och det är svagheten även i den grundläggande teorin om Stig Engström. De tyckte ju att de hade fått vattentätt när de hittade den här vapenhandlaren och att han hade kontakt med det och en skitklubb och sådär. Men att de inte gestaltar det i filmen... Återigen, för att återkomma till det du sa i början och intervjun, det de lämnar ut, det är det som avslöjar dem. Att det brister på bevis. För att det är de viktigaste sakerna, så här, hur han fick till vapnet. Christer Petersson i verkligheten säger ju att vi vet inte, det är en stor nackdel, att vi vet inte hur det gick till att han hade vapnet på sig. Och det kan ju inte serien heller visa då. Så att det är liksom det att man bara, vänta här nu, hur fick han vapnet då? Det vill man ju se. Det är helt avgörande. Och i en riktig fiktion, i en verklig fiktiv serie, så skulle det vara helt nödvändigt att gestalta det. Ja, då hade man ju haft en tydlig scen hur han smyger ner där och stjäl vapnet där. Eller får låna det, eller och hur lång tid det går emellan och vad de säger och hur han lämnar tillbaka det kanske också. Så det är det som är faran med att göra sån här halvfiktion, att man lutar sig för mycket på någon slags idé om verkligheten som inte behöver redovisas, utan... Mm. För i god fiktion ska allting finnas i fiktionen. Alltså hela universumet man ska framställa ska finnas där och förklaras där. Och vara logiskt där. Ja. Men här har vi då verkligheten som vi jämför allting mot. Ja, och sen kommer den här serien tyvärr kommer skapa så här efterkonstruerade minnen bland allmänheten. Att den här gärningsmannen, han hade väl keps och jobbade på Skandia och sådär. Ja. Risken finns, ja. Får ta över det här. Han, Christer Pettersson, signalementet, han lunkade som en elefant. Det var ju allmänna... Om man hade gått runt på stan och frågat sådana här, så hade, hur tror du mördaren ser ut? Så skulle alla sagt att han lunkade och var missbrukare, de sagt innan 2020. Och nu skulle man säga att han hade nog en rock och keps och jobbade på Scandia. Alltså, eller var någon som kontorsnisse. Ja, vi får se. Ja. Sen i Folke Rydéns reportage om Stig Engström springer ju som ett jehu faktiskt... Ja, den har jag tänkt mycket i rapportinslaget där. Inte halt längre då, det är april, men han springer väldigt fort. Alltså, det syns att han var 100 meters mästare i skolan. Det var han nu var för något. Just det. Väldigt fort springer. Om man ska få det till att det var Stig Engström som sköt Palme, så skulle detta, och Stig Engström var den här mastermind och skulle lura utredningen, så skulle det kunna vara ett knep att han springer inte alls som han gjorde i när han mördade Palme. Han försöker det som man påstår, att det som serien och Christer Pettersson eller Thomas Pettersson påstår, att han gick in för förvirra utredningen och sa felaktiga saker för att förvirra. Men vi vet ju nu genom den här artikeln bland annat, för jag har sett det själv i protokollen, att han har ju uppgift saker som han bara kan ha gjort om han varit vittne. Ja. Nej, han är fortfarande en gåta, det måste vi konstatera. Han är fortfarande en gåta. Någonting är det som han inte berättar, det tror jag. Nåväl, Gunnar Wall då, som jag pratade med häromdagen, han skriver ju på en ny bok om Palmeutredningen. Vad bra. Ska bli kul, så att intresset för investeringen har inte svalnat av. Och jag är tacksam att du också är intresserad, så jag kan få ha det på min kanal. Just det är jättespännande. Jag ska säga till dem som lyssnar också att jag intervjuade dig tidigare år, i somras, så... Ni som inte har sett det kan gå in och scrolla bak lite bland videorna och så hittar ni den där.
Där pratar vi mer om hur faktiskt mordet gick till. Nu snackade vi ju snarare om hur mordet inte gick till. Men där pratar vi om vårt mötesscenario, eller vad man ska kalla det. Mm, just det. Ja, jag tycker att vi tog oss igenom de mest relevanta frågorna som jag hade vel. Så jag får tacka Lena Andersson för att jag fick ha den här ljudintervjun eftersom att min datorskärm är trasig. Just det. Tack så mycket. Tack ska du ha, Lena. Tack.